Så där ja. Jo, nog var det gott alltid. Jättegott. Vi går vidare i programmet. Vi ska fördjupa oss i det här med det som vi en del har lite svårt att hänga med i, det nya, det digitala. Framtiden helt enkelt. Det handlar ju om den nya mediearenan som vi alla måste förhålla oss till, och där går det ju undan. Det känner man ju faktiskt verkligen. Magnus Kempe, han har ju ett professionellt finger i luften och han ska nu få guida oss. Välkommen Magnus. Tack. Trevligt att vara här. Magnus Kempe, jag som sagt kommer från Kairos Future och vi jobbar med omvärldsanalys. Tittar på trender. Vad kommer forma framtiden? Vi jobbar ju med lite olika frågor. Det är ju väldigt många olika samhällsfrågor som berörs när man tittar på framtiden. Om jag ska nämna någonting som är relevant i det här forumet och för den här dagen, så har jag varit med och skrivit Sveriges Radios framtidsutredning tillsammans med Hanna Stjärne. Jag har också gjort ett projekt tillsammans med Svensk biblioteksförening om, som ett underlag till en nationell biblioteksstrategi som man ville dra igång och som nu har kommit igång. Sen skriver jag också en hel del om handel. Det kommer ut en rapport tillsammans med EY, tidigare Ernst & Young, om framtidens handel om någon månad. Alla de här grejerna kommer ligga på nätet och ligger redan på nätet, de två första. Om det är någon som är intresserad och vill kika. Bara så ni tror att jag har någonting mot liksom bakgrunden. För jag kan ju inte presentera mer statistik än de som har varit här tidigare. Det blir ju svårt. Så ni får ju liksom på något sätt lita på att jag också har någon form av underlag till det jag säger. Även om ni inte vet vem jag är. Så är det. Lite samhället, lite framtid, lite media. Och lite grann så här, generellt sett så måste man ju förstå hur samhället förändras för att förstå hur media och böcker och allting kan förändras. Då. Jag såg det här citatet strax före jul. VD:n för Microsoft säger, vad är det egentligen att vara vd? You've got to pass judgment on an uncertain future and curate culture. Curate är ett sådant populärt ord nu för tiden. Även inom förlagsbranschen kanske, vem vet. Men det finns ju någon form av, och jag stämde av med någon vd som tycker, men det stämmer ju ganska bra. Det är väl ungefär det man ska göra som vd. Så några av er är ju kanske till och med vd här eller chefer, så ni kanske har lite grann den här rollen. Men det finns ju en förväntan i det här påståendet också, och det är ju att det faktiskt är en osäker miljö, en osäker framtid. Och det är väl min bild att det är det. Så där liksom går jag lite grann då, på tvärs mot det ni hörde tidigare. Va? Det var att allting är stabilt. Allting går bara plant. Liksom. Mediearenan, det är den mest stabila vi har sett någonsin. Tror inte jag. Utan jag tror, precis som Wendy Lieberman sa på den stora retailkonferensen i New York för 8 år sedan, att människor upplever anarchy. Det var hennes ord. Det är kaos. Det är kaos i miljön, det är kaos i finansbranschen, det är kaos på bostadsmarknaden, det är kanske till och med kaos i relationerna. Man ska ha 700 Facebook-vänner och vem kan hålla reda på dem? Är de alla vänner eller har vän blivit devalverad till att vara någonting negativt? Ju färre vänner man har, desto bättre är man. Som en del tyckte på Instagram. Jag bytte till Instagram, jag har bara 11 vänner, visst är jag cool. Ungefär som det var svårt att skaffa sig få vänner. Helt plötsligt var det svårt att ha få vänner. Kanske till och med identiteten är osäker. Man skulle vara så kulturellt kompetent så där för 15 år sedan. Man skulle kunna anpassa sig och prata med bönder på bönders vis som lärde män på latin i alla olika kontexter och sammanhang och sätta på sig olika kläder och tycka olika saker och anpassa sig efter den man pratade med. Till slut så visste man knappt vem man själv var. Så började folk prata om att jag är alltid mig själv i alla sammanhang. Vilket man förmodligen inte behövde säga för 150 år sedan, för då visste alla vem du var.
redan innan du hade träffat dem. För de visste ju att du var ju systerdotter till den där. Och ja, det vet man ju hur de i den släkten är och vem du kommer gifta dig med. Och ja, om man kan lita på det eller någonting. Så man behövde inte veta det. Ja, så människor upplever anarki, det är i alla fall min bild. Vilket har lett till en väldig längtan efter förankring, anchoring. Allting som skapar trygghet då. Nu har vi hört att bokförsäljningen av kokböcker kanske börjar mattas. Annars har ju, som man har sett, ju äldre recept kocken lagar, desto bättre är kocken. Allting som går att förknippas med bondesamhället till exempel är ju väldigt trendigt. Vi sitter och tittar på Antikrundan på tv, vi börjar släktforska. Allting som gör att liksom, det här är tryggt, det här vet jag vad det är. Det här är någonting jag förstår mig på, har varit väldigt trendigt då. Men jag tror att vi kanske är på väg in i advent, det vill säga att vi tycker att ja, men framtiden kanske kan vara något bra också. Spännande det här med Internet of Things. Vad händer då? Självkörande bilar. Till och med drones, vad ska hända då? Virtual reality, vad ska hända? Ja, men det kanske inte är negativt alltihopa. Så vi börjar tänka att framtiden kanske är bra, men vi vet inte riktigt hur den framtiden ska bli. Och det är lite grann det pusslet vi håller på att lägga allihopa. Och vi vet inte riktigt var vi landar. Om vi tittar på handeln, då har vi beskrivit det här för ett antal år sedan som liquid shopping experience. Lite fånigt att prata om engelska ord, men just den här bilden gjordes på engelska, så att ni får ursäkta det. Men vi har ju pratat om fysisk handel, och sen blev det postorderhandel, och sen blev det e-handel, och sen blev det tv-handel, och social mediehandel, och bloggtailing och allt vad det heter. Så nu vet vi knappt vad handel är längre. Men man kan säga att egentligen så har det blivit så att hela den fysiska och den virtuella miljön har blivit en sorts handelplats. Var vi än är, var vi än befinner oss, kan vi handla. Var vi än är kan vi vara i en köpprocess. Köpprocessen är ju inte bara en omnikanalupplevelse som många inom handeln nu pratar om. Där den som sitter och säljer har koll på sina kanaler och möter kunden i dem. Utan kunden befinner sig ju i en köpresa även utanför handelns kanaler. De befinner sig ju runt omkring och pratar med människor. De befinner sig i sociala medier, diskuterar saker och har en ständigt pågående köpprocess. Man kan säga att det här temat faktiskt har en koppling till medievärlden. För vi brukade prata om människor som homo sapiens och hämtade då det begreppet från sappandet som vi gjorde mellan olika tv-kanaler. Vi pratade ju sappande. Nu är det ingen som pratar sappande längre. Därför att medierna övergick från att prata sappande till att prata flöde. Vi befinner oss i ett konstant flöde. Vi får liksom värja oss för liksom flödet. Ta bort ljudet från telefonen. Ta bort alla alerts som kommer från alla barnens spel. Liksom stänga av, kolla så att ingen har någonting på nu här på natten. Här, liksom. För då kommer vi alla att vakna. För det, liksom, Clash of Clans börjar liksom göra sig påminn. Du har inte gjort någonting. Liksom, och så vidare. Så hur ska vi hålla oss undan från det här flödet? Vad ska vi ta in och vad ska vi inte? Adblockers, liksom, ta bort allting. Den som egentligen har penetrerat det här området med flöde allra bäst, det är någon som nyligen gick bort, nämligen Zygmunt Bauman, som ni som befinner i kultureliten kanske känner till. Sociologen, människokännaren egentligen, som har beskrivit väldigt mycket kring liquid. Alltså alla hans böcker heter någonting med liquid här nu på senaste år. Liquid life, liquid fear, liquid evil, liquid culture. Allting är egentligen flytande. Och hela hans tes bygger på att det är svårt att veta vad saker och ting är nu för tiden. Vad är elakt? Är Mark Zuckerberg världens bästa människa som har möjliggjort en plattform för att vi ska hitta våra vänner och umgås bättre? Eller är det någonting långt mycket värre än Stasi som sitter på en mans liksom, tangentbord? Lite komplicerat. Vi hör ju det också när vi hör den här diskussionen, så att säga. Självbiografiska drag hörde vi av Erik här på förmiddagen, liksom tidigare under dagen, om det var någon som lag. Så vi vet inte om det är en självbiografi eller om det är skönlitterärt. Det finns självbiografiska drag. Såg även när KB liksom gjorde sin statistik, så att säga, finns biografiska element? Liksom, jaha, nej men vänta nu. Det blir ju väldigt flytande då när vi inte vet vad saker och ting är. Så vad händer då? Ja, det är ju att alla vill vara bönder naturligtvis. Så det här är från Super Bowl-reklamen för 3 år sedan, där bönder var ett av de stora temana enligt tidningen Resumé. Och just den här reklamen gick ut på att on the eighth day, God created the farmer. Skapelsen var liksom inte riktigt fullständig med bara skapandet av människan, utan det behövdes en nivå till, och det var ju bonden.
Och det är fortfarande 1 miljon svenskar som sitter bänkade framför Bonde söker fru. Har den här dansken som bonden, det är många som gillar honom också. Så vi kunde ta det ett steg längre, så vi i bokbranschen. Lära oss att hugga ved, hur man torkar ved, hur man staplar ved, hur man slipar yxan och så vidare. Jättespännande, säljer som 17. Eller hur? Helt naturligt. För alla Apple Watch-människor liksom att vilja hugga ved, eller någon sorts konflikt här kanske. Och för något år sedan kom det också någon bok som drog det här liksom ytterligare ett steg då, så att säga. Trendigaste för 40-åriga män i innerstan i Stockholm nu då, det är att sätta sig och tälja lite grann. Lite som Emil. Studiekillarna har liksom flyttat sig då till täljandet istället. Exporteras, jag tror den här boken till och med exporteras nu till USA, så att den kanske är över flera marknader, precis som ved gjorde. Tjejerna, jag håller också på med, men det här fick vi höra från KB, att det är inte säkert att det kommer in i statistiken om det är målarböcker. Enligt New York Times är en bestseller liksom, bästsäljande författare, någon som gör såna här koloreringsböcker. Så nu ska vi sitta och meditera och liksom måla. Det ser vi egentligen, ni ser att ungdomslitteraturen ökar. Det finns ju egentligen en stor rörelse i det där. Tittar vi på leksakshandeln, då kan vi se att arts and craft, liksom, måleri och hantverkssegmentet, det går som tåget för dem. Föräldrar är nu väldigt intresserade av att på något sätt kompensera för det här digitala intåget med mer hantverksmässiga saker. Jag tycker det är lite roligt så här med titlar också. Och det var ju jättekul när lyssnarnas sommarvärld blev en författare. Och vilken författare sen? Zombieöverlevnad. Va? P1 Sommar. Lyssnarnas sommarvärld. Det är en person som har skrivit en bok om zombieöverlevnad. Det är coolt, eller hur? Och då kan man fundera, vad är det här? Liksom, är lyssnarna tokiga eller? Vad hände? Kuppade de in sig? Var det någon som hackade systemet och röstade extra många gånger eller? Nej, det kanske är så att det är lite grann spännande här. Vi befinner oss i en lätt orolig tid. Vi ifrågasätter väldigt mycket. Vi vet inte vilka auktoriteter vi ska ty oss till. Och vi börjar söka oss allt längre bort. Lite så här halvmystik. Trädens hemliga liksom, möten med varandra. Eller hur? Så vi ifrågasätter ju egentligen väldigt mycket just nu. Allting befinner sig lite grann i limbo. Kapitalismen liksom ifrågasätts. Det var ju kanske inget nytt att liksom vänstern ifrågasätter kapitalismen, men nu ifrågasätter ju de som är kapitalister kapitalismen. Journalisterna ifrågasätter ju journalistiken. Så att säga, politikerna ifrågasätter politiken. Riksbanken ifrågasätter pengar liksom. Är ni med? Då har det gått ganska långt. Vi kanske behöver en ny e-krona. Vi kanske inte kan ha kvar kontanter. Har pengar något värde? Vad är pengar kan man skriva en bok om? Tror vi på demokratin? Alltså, vi har satt här med KB alldeles nyss. Hur ska vi hantera yttrandefriheten? Offentlighetsprincipen, funkar den? Vad är publikt? Vad är privat? Vi vet ju knappt någonting längre. Eller hur? Och de här som vi brukade, liksom, institutionerna som vi brukade liksom sparka lite på, som kyrkan, monarkin, äktenskapet och familjen, de har vi sparkat på så länge så vi undrar, ja, men lever de fortfarande? Kanske vi ska väcka upp dem igen? Så det som har hänt är ju att vi befinner oss i en tid då vi ska skapa struktur helt enkelt. Då har vi lämpligt nog fått en generation som vi kallar för generation ordning som börjar vilja ha just det. De vill ha struktur. För 15 år sedan då svarade över 80% av nionde klassarna att de någon gång under det senaste året hade druckit alkohol. För något år sedan var den siffran nere i 40%. Det är en kulturrevolution. De har slutat dricka, de röker mindre, internationellt har de mindre droger. Och här ser ni statistik. 1995 då tyckte man att det var lite viktigare, lite fler hade som ett intresse att dansa. 2015... så hade ju det sjunkit drastiskt medan spara pengar var ett stort intresse. Så man revolutionerar ju inte riktigt så som vi har vant oss vid att de unga ska bli mer lösläppta, frisex och droger. Händer det inte.
De revolutionerar med sin präktighet. Det är jätteirriterande. Jag hade en liksom, konversation på Twitter med några medie, liksom, tjejer i 35-40 års åldern för ett antal år sedan. Och så, va? Vad säger du? Är det här den nya ungdomen? Det är ju helt knäppt. Och så bara, är det verkligen sant? Så bara, de ska ju göra revolution. Så bara, ja, det verkar ju som att de lyckas. De irriterar ju uppenbarligen jättemycket med sina beteenden. Och så bara, Så kom det så här, det påminner mig om när jag gick in i min då 17-åriga dotters rum och hon lyssnade på Ebba Grön och jag skrek, höj! Det var liksom inte tillräckligt revolutionärt, hon hade inte förstått storheten i detta. Så det vi ser, det är en generation som vill skapa ordning men som ibland tycker att det räcker att göra det ute liksom i Karlskoga och bo kvar där och skaffa familj tidigt och inte se sig omkring i världen. Så man försöker bygga struktur på nya sätt. Då. Tittar vi på drömyrken i olika generationer så kan vi se att bland 90-talisterna så är ingenjör, polis och arkitekt populära. Det är lite så här samhällsbyggande struktur. Nu ska jag inte säga att kultur inte är samhällsbyggande, men det är lite mer någon form av underliggande shit som man bygger samhället ovanpå kanske. Tittar vi däremot på författare så ser ni ju att det ser inte så bra ut. Men jag undrar lite grann om det inte är så att vi har en begreppsförvirring och ungefär som vi inte vet om någon tittar på tv när vi frågar om tittar du på tv igår så kanske vi inte vet om någon vill bli författare. Vad är en författare idag? Det är ju inte någon brist på intresse att skriva i alla fall. Så här, skrivarkurser och sånt där, det går, liksom, det går väldigt bra överallt. Så det vi kan se, och tittar vi, vad är en författare idag? Är Zlatan en författare? Kan man diskutera. Någon som har sålt ganska mycket böcker i alla fall. Är Therese Lindgren en författare? Det är ju inte så hon presenterar sig i alla fall. Eller hur? Så vi vet, pratar vi innehållsproducenter, då skulle man ju inte, alltså, då är det inte, kanske inte självklart att det här är nedåtgående. Att man är mindre intresserad av det. Åtminstone så skapas det en hel del innehåll av unga idag på olika sätt. Men det vi också kan säga det är att det blir svårare i det nya medielandskapet att komma fram. Hur många känner igen den här personen? Ja, men det kanske bara var 30% eller om jag är snäll. Liksom. Nej. Det är ju då PewDiePie. Det är ju världens mest prenumererade YouTube-kanal. Han drar in 100 miljoner per år, han har kostnader på 3 miljoner. Så en bra vinstmarginal på sin business. Vad som också är intressant, det är att det blir allt svårare att få människors uppmärksamhet. Därför att de vill vara med själva. Och där har ju boken lite grann en utmaning, för den har ju då ett verk. Den är ju på något sätt ganska enhetlig, den är ju liksom svår att dela upp. Så att säga. Det är svårt att involvera sig i verket. Det finns ju de som har försökt, men där tror jag man... Har man något att fundera på? Litteraturkritiken har ju öppnat upp det för det här. Något exempel nyligen. Okej, du får vara med och göra lite litteraturkritik med mig och se hur det går till och vad jag har gjort för anteckningar och så vidare. För det man kan se det är att, tittar vi på YouTube-kanaler till exempel då, så av de 500 mest prenumererade YouTube-kanalerna så är 3 företag. Ingen är intresserad av att följa företag. Man är intresserad av att följa vanliga människor och kändisar. Och vanliga människor som blir kändisar. Så man brukar säga nu att media köpte man ju tidigare, man köpte uppmärksamhet. Nu kan man inte det längre. Man kan delvis köpa, men framförallt måste man förtjäna eller man måste se att det media man skapar delas. Eller man kan möjligen äga mediet. Kanske någon som kommer till er och säger så här, jag vill bli författare. Jag är egentligen en känd affärsman eller har tjänat mycket pengar på någonting eller så. Kan inte ni göra mig till författare? Sen finns det ju de som inte, alla vill ju inte vara med och skapa. Andel människor som har som hobby att göra ingenting, slappa, ökar kraftigt i samhället. Så i det här medieflödet så börjar det bli liksom, ja, jag har som intresse att liksom stänga av det. Göra ingenting.
Så det är ju också en konkurrent om uppmärksamheten. Men blir vi alla bönder då? Nej, jag tror egentligen inte att vi blir bönder. Jag tror att vi blir som den här killen. Vad är det här för någon då? Ja, det är en kille som kliver på ett tåg. Han plockar upp en laptop, en iPad, 3 smartphones, en trådlös router och en hörlursväxel så han ska kunna få ingångar från de här olika 5 kanalerna. Och 2 starka. Nu är han redo att möta världen. Och han kommer kunna handla böcker, han kommer kunna lyssna på böcker, han kommer kunna se sina sportresultat, han kan snacka med sina polare eller kolla vad barnen gör där hemma eller någonting, oavsett var han befinner sig. Det här är lite grann den moderna nomaden som på något sätt är en allt mer tydlig artefakt, symbol för hur vi är i samhället idag. Vi befinner oss i ständig rörelse och vi kan göra allt överallt där vi befinner oss. Jag har tänkt på det här, det är ju inte så jobbigt längre att komma för tidigt eller liksom till ett möte, för då sätter man ju sig bara och jobbar. Man har ju alltid någonting att göra. Man kommer dit, ofta finns det lite möjlighet att sätta sig där i lobbyn och så. Så man är liksom aldrig stressad längre. Ja, nu ska jag stressa in på ett möte. Så här, det är mycket mer sällan än tidigare. Jag vet inte om ni upplever likadant, men själva nomadkänslan tror jag är allmän. Vi sa ju tidigare att vi gick och handlade. Man var tvungen att gå och handla en bok. Man var tvungen att gå till jobbet, gå till skolan, gå till kompisarna. Hur ofta hör man hemma nu för tiden? Jag måste gå till kompisarna liksom. De är ju med kompisarna hela tiden. Det är lite så odefinierat. Man behöver inte gå till skolan för att lära sig någonting. Man behöver inte gå till en butik för att handla. Begreppen kanske försvinner. Och det bidrar också till att vi tror att media och handel faktiskt kommer smälta ihop mer och mer. När vi frågade 177 marknadschefer i Sverige för något år sedan, tror du att media och handel kommer att vara sammansmälta 2025? Då trodde fler det än som inte trodde det. Och ganska många trodde att det skedde delvis. Så vad som är handel? En tidning kan ju idag ha en chefredaktör som börjar liksom på ledarsidan göra reklam för sina egna produkter som säljs i hennes eget eller i tidningens namn. Ja, vad som är ett medieföretag och vad som är en butik, det kanske inte är lika självklart längre. Och det är inte alltid man vill att det ska vara självklart. Man presenterar sig som en tidning och själva verket säljer man produkter. På nätet till exempel. Om vi nu tror att e-handeln är viktigare, även om nu ni har kommit till lite grann så här, ni har vilat lite grann, skönt. Det vart inte, liksom, handeln dog inte, liksom, den fysiska handeln dog inte för en kategori. Liksom. Böcker, folk läste fortfarande böcker, allt blev inte digitalt, även om den här streamingen nu ökar så någonstans så tror man att okej, alla kommer inte börja lyssna bara på böcker hela tiden. Man kanske tappar fokus och så vidare. Men om vi nu ska lära oss någonting av e-handel så kan det vara intressant att titta var kommer vi lära oss någonstans ifrån? Och vi kommer inte lära oss från USA längre. Därför att vi kommer lära oss från Kina. Kinas andel av e-handeln totalt i världen väntas bli 60% 2020. 60% av den globala handeln. Om vi pratar e-handel. Bara Kinas mobila handel förväntas bli lika stor som den i övriga världen. Så det som händer, om du ska bli framgångsrik så måste du finnas i Kina. Och därför så kommer det ske mest innovation där. Så där man till och med kommer så långt som man innoverar på gatan. Här får du gå med telefon eftersom du då kommer gå krocka med alla. Och här får du gå utan telefon eftersom du då beter dig som vanligt folk. Och det är så här det kan se ut då. 2006 när Hillary ställer upp, då är alla pratar med henne. 2016 då tittar han på Trump. Nej, det är inte det de gör utan de står där med sin telefon och ska få med Hillary liksom bakom med sig själva på bilden. Så här kan liksom beteenden förändras när det blir mobilt. Och det är säkert många som var med om det här i höstas att helt plötsligt började alla springa runt så här liksom på stan på grund av Pokémon Go. Vad blir det då för framtida affärslandskap?
Ja, en sak som händer det är att mycket av det som vi pratade om 99 och 2000, det händer ju faktiskt nu, blir verklighet. Då pratade vi vertikaler och portaler, om det är någon som kommer ihåg det, såna här posten, torget och sånt där. De har ju liksom, några av dem har överlevt och på något sätt förnyat sig lite grann som Yahoo eller något. Men det som händer nu, det är att nu kommer in data. Nu kommer in kunddata som gör att de som sitter på den här får någon form av ganska ofta nätverkseffekt som gör att man får monopolkänsla nästan. Man får väldigt mycket information som man kan använda på olika sätt. Ungefär som ni, anledningen till att ni har hittat information. Om bara en hade all den här informationen som ni som har presenterats här idag, då skulle ju den ha en väldigt stor konkurrensfördel. Det håller på att hända på väldigt många olika marknader. Oavsett om vi pratar Spotify eller om vi pratar Facebook eller vad vi nu pratar. Så både i mindre och i större grupper samlar man data. Vilket gör att de företag och de organisationer som finns under det här måste förhålla sig till den som har all data. Som blir någon sorts plattform. Så antingen försöker man anpassa den, bli en snabb följare till den här plattformen. Eller försöker man bli en produktspecialist som har så unika produkter så att plattformen inte kan styra över vad du ska välja. Jämför med ungefär med handeln, att du har ett varumärke som är så starkt så att handeln måste ha det här. Den här boken måste man sälja. Ni har inte så mycket egna varumärken som vi konstaterade där tidigare, men det kanske kanske kommer ändras. För det som håller på att hända om vi tittar på Kina, det är ju att vissa av de här plattformarna blir läskigt starka. Jag vet inte om ni känner till WeChat, men det är när vi ska skypa, vi har ett kontor i Kina, om vi ska liksom snacka med dem på distans, då använder vi en app som heter WeChat. Men det är liksom inte en Skype-app, utan det är en Skype för allt. Det är liksom Tinder, Facebook, Instagram, har kopplingar till liksom betalningsappen som liksom en PayPal. Det är, ja, de vet allt egentligen. De vet vad du handlar offline, vad du handlar online, vem du pratar med, vem du träffar, var du träffar den personen, vilka som finns runt omkring dig när du träffar en person fast de andra liksom, har du inte bestämt träff med. Det finns många som har reagerat på hur mycket när Trump-kampanjen kunde få ut av att liksom ta reda på 50 Facebook-likes. Då har man inte riktigt förstått hur mycket de här kan räkna ut om människor. För det är väldigt lite de inte kan räkna ut. Så det är farligt. Vad som också händer med de här plattformarna, det är att de kan bli mäktiga i det att de faktiskt kan gå in och börja skapa eget innehåll. Vilket ju till exempel Netflix gör nu i allt högre utsträckning. Det gör ju inte Spotify än. Men de börjar ju bli lite intresserade av att kunna driva vissa. De kan säga att ja, men vi tror att vi kan öka liksom försäljningen för dig. Vi tror att du kan få mycket fler lyssnare. Vi kan sälja konserter åt dig. Låt oss hjälpa dig så tar vi 20% av intäkterna. Så kommer vi driva dig. För vi tror att vi har, baserat på den kunskap vi har om dina lyssnare och vad du gör och så vidare, så kommer vi kunna göra dig bättre. Så det får man ju fundera på. Om plattformen blir en fara för att den kan börja skapa eget innehåll, det vill säga egna böcker eller vad det nu kan vara. Många pratar ju individualisering, men det är egentligen fel, för vi har inte individualiserade värderingar. Det vill säga, individualiseringen ökar inte. Vi är individualiserade kanske idag. Men tittar vi då på generationordning eller liksom yngre generationer generellt, så är man inte mer individualiserade. Så det är liksom en myt som vi ska krossa. Däremot så blandas den ihop med personalisering. Så det här är från Sveriges Radios framtidsutredning då. Frukostflingor just för dig. Så det blir ju mer och mer så att det blir skräddarsytt. Det är innehåll, inte minst medieinnehåll som vi får. Så jag vet ju inte vad du får för träffar om du googlar på samma sak som jag. För du har ju en annan historik, så det anpassas ju. Du får ett annat skräddarsytt innehåll. På sikt så kanske vi får skräddarsydda böcker. Ja, ett slut som är anpassat för att du ska gilla det. Just nu så tror vi att du kommer gilla den här boken med det här slutet. Det är plattformarna. Men så kan man ju vara en sån här snabb följare också. Vet ni vem Philip Tysander är? Hand upp. En, två. Killen som köpte Sveriges dyraste lägenhet. Killen som säljer Daniel Wellington. Klockan.
på 5 år, säljer för 1,5 miljard. Vad är det han har gjort då? Jo, han har förstått att det är, nu kan man inte köpa reklam längre, utan man pratar med influencers, som det heter på det nyspråket. Så han skickar ut sina klockor till viktiga influencers, och vissa får betalt för att ha på sig klockan. Vissa får betalt liksom genom en kickback om de lägger ut så här, anger den här koden och så får du billigare när du köper en Daniel Wellington-klocka. Så där då. Så han har ju liksom förstått att okej, okay, nu har jag en ny plattform. YouTube, Instagram, Snapchat, vad det nu är. Såna här plattformar. Skickar till rätt personer i de här målgrupperna och kränger klockor. Som bara 17. Ganska enkel affärsmodell. Kanske kommer komma någon sån. Det har du gjort på mediearenan också. Några som liksom hittar de här, försöker para ihop de här. Det blir liksom någon form av stall för YouTubers till exempel. En sista sak då. Vad kommer hända med de här självstyrande bilarna? En ny tanke som många har, det är att de självstyrande bilarna kommer innebära att vi kommer köra bil mera. Eller vi kommer sitta i bilen, för det kommer ju bli så bekvämt där. Det kommer bli så billigt, så vi kommer bara, ja, nu tar jag en bil här. Ungefär som att det är praktiskt att ta hissen. Så varför ska jag inte ta en bil här? Den kommer ju förbi, ingen bil behöver parkeras, utan alla rullar ju runt här. Och så är det bara att hoppa in i någon som passar just mig. Så vi kanske kommer tillbringa mer tid i bilen. Vad ska vi göra där i bilen då? För vi behöver inte köra dem längre. Så vi kanske kommer sitta, det kanske kommer vara jättemycket mediekonsumtion i bil i framtiden. Utan att vi kör. Det tror jag kan vara framtiden. Ja, om vi ska knyta ihop det här då. Framtiden är alltså media och handel flyter ihop. Generation ordning visar på den strukturlängtan som vi ser hos många i samhället idag. Oauktoriserade auktoriteter som skriver konstiga böcker om zombieöverlevnad kommer vi se på flera olika platser. Globala plattformsföretag får för mycket makt. Individualiseringen minskar men personaliseringen ökar. Böcker kanske blir en del av en marknadsplattform där man säljer böcker fast man egentligen är vloggare som Therese Lindgren eller fotbollsspelare som Zlatan. Och skapandet demokratiseras. Vem som skapar, vem som är författare, det blir inte lika exklusivt längre. Alla är med och skapar lite grann. Och sen tror jag, vi är ju på ett danspalats, så även om nu ungdomarna säger att de inte är intresserade av att dansa, så tror jag att dansen kommer tillbaka. Det här digitala, det kommer göra att vi kommer liksom behöva röra vid människor igen. Det kommer vara terapeutiskt. Liksom. Det kommer komma en bok om inom 5 år som förklarar hur dansen liksom gör fantastiska förändringar hos äldre dementa personer, för de liksom börjar återfå fysiska minnen och så vidare. Så därför befinner vi oss i ett danspalats idag. Så avslutar jag med Generation Ordning, så om några tycker att de är tråkiga så är de också väldigt snälla. Puss och kram. Tack så mycket. Magnus Kempe från Cairo Future. Du, när var det så att man slutade dansa? Var det 95? Ja, det var då statistiken kom, ja, som sa att då man slutade jag på Göteborgsoperan som dansare. 1995. Tack så jättemycket, det var jättespännande. Ja, Maria och Linda, framtiden är här nu. Ja, och vi ska börja dansa. Ja, dansa, och vad gör vi med här? Vad säger du, Maria? Det är Kina som bestämmer tydligen. Ja. Det är Kina. Och hobbyn är att göra ingenting. Och skapandet demokratiseras. Ja, men det är mycket. Vi har fått mycket att tänka på här. Ja. Verkligen. Får ni in det här på DNs kultursidor? Jo, men... Jo då. Nej, men vi är på. Vi är på, absolut. Klart att ni är. Linda? Jag har inga kommentarer på det här passet. Renässansmänniska som är, sitter jag bara helt fullmatad med framtidsscenarier. Ja, det var ju lite blandat där. Det fanns ju en del dystopier. Nu så ska vi träffa en person som är en av våra mest lästa och älskade författare. Hon har varit verksam i nästan 20 år och har varit med under liksom hela den här digitala revolutionen. Vi har läst hennes böcker. Vi har också sett henne i morgonsoffan där hon sitter i kulturpanelen lite då och tycker till om samtiden och om kulturens Sverige. Varmt välkommen, Denise Rudberg! Mm.
Hör du vilka det är? Jag hör. Hej. Är det där tvillingarna? Ja, Marcus och Martinus. Min dotter var där i lördags, körde från 7 på morgonen. Mycket enträgen dotter. Ja, var det värt det? Och så sa hon, jag fick en slängpuss. Alltså, du är säker på att det var just det dig? Absolut. Vad härligt. Vi säger så. Du, jag tänkte bara kolla med dig. Du är ju en sån där författare som rör dig mellan olika genrer. Vi har ju fått följa dig genom olika bokserier, också olika målgrupper har du skrivit för under de här snart 20 åren som du faktiskt börjar bli nu. Men sen vet jag också att du brinner för den lilla bokhandeln och nu har du startat ett spännande projekt tillsammans med kollega Michaela Bley här på NK. Vad är det ni gör? Vi har startat någonting som heter så prestigelöst som NKs litterära sällskap. För att gynna den oberoende bokhandeln. Lena och Carolina, mor och dotter som driver NK Bokhandel, har under åren haft det rätt tufft och kämpat väldigt hårt. Och under mina första år som författare så stod NK för 8% av min totala bokförsäljning. Nej. Så jag kände att nu är det dags att ge tillbaks. Nu behöver de hjälp. Och så har vi dragit igång det här sällskapet. Det blev fullsålt på 2 veckor. Så 70 personer har köpt medlemskap. De har alltså köpt 5 böcker som vi ska diskutera under våren. Och det är fantastiskt, men bara få sitta och prata om litteratur. För det är ju det vi älskar. När vi har läst något eller upplevt något så vill vi gärna prata om det. Ja, efteråt. Man vill älta. Man vill älta. Och gå in på detaljer, frossa lite. Och så. Verkligen. Du, vi är nyfikna på liksom hur det digitala har påverkat dig i ditt arbete. Varsågod. Tack. Ja, jag har något av ett tics. Nämligen så att jag måste alltid börja varje föredrag, föreläsning eller muntligt framträdande oavsett med en anekdot. Jag tror att alla sittande här inne, var ni än befinner er, har någon gång varit på Göteborgs bokmässa. Stämmer det? Eller är det någon som vågar räcka upp handen och säga jag inte varit där? Ja, okej. Okay. Ja, ni lär ändå bli varse. För er då få som inte har varit där så kan jag säga att det är som Ullared, men med böcker bara. Jag debuterade år 2000 med en bok som hette Väninnan. Jag kommer dit. Jag har ingen aning om vad Göteborgs bokmässa innebär och vad det är för tillställning överhuvudtaget. Men jag åker dit på torsdagen. Och den enda programpunkten som jag egentligen har är på söndagen klockan 12. Jag trodde att det var en utmärkt tid. Så här i efterhand har jag förstått att det var den riktiga skittiden. Det var den man la på dem som inte visste bättre. Men jag åker ner, jag är välvilligt inställd. Jag har min lilla garderob med mig. Jag har lånat den av min pappa så att kläderna ska vara nystrukna. Jag har målat naglarna, jag står där redo med mina böcker. Och jag befinner mig bara i ett hav. Och då ska jag faktiskt säga, där sitter hon, Eva Gedin, och hennes kära syster, som faktiskt var en av de få som kom fram till mig och säger, gud vad bra, vad härligt att du har debuterat. Det råkar vanligen så att jag kände Jessica sedan nattklubbstiden, lämpligt nog. Men det var en väldigt god, härligt minne som jag tackar mycket för. Men förutom Eva och Jessicas glada tillrop så sveptes man ju med i ganska mycket. Göteborgs bokmässa innebär ju väldigt mycket mer än bara böcker, mingel, men framförallt väldigt stora mängder sjukt dåligt rödvin. Jag hoppar på där. Jag tyckte det var rätt, liksom, jag hade inte så mycket annat att göra. Det fanns också en fryntlig programledare. Jag ska inte nämna hans namn. Men vi umgicks en del. Och jag vaknade i alla fall upp söndag klockan 11 och inser att det är en timme kvar till jag ska hålla mitt första framträdande som författare. Jag är bakfull som ett svin. Jag har gjort saker jag absolut inte borde och som jag gissningsvis fortfarande darrar lite när jag tänker på. Inte av vällust. Och jag har ingen aning om vad jag ska prata om. Jag bara känner att det här, fan, jag borde tänkt på det här. Men jag hade fått frågan så himla många gånger under de här 4 dagarna på plats på bokmässan. Är du nervös? Jag bara, nej, klart jag inte det. Jag jobbar som lärare. Jag undervisar 24 stycken 10-åringar 7 timmar om dagen. Alltså, varför skulle jag vara nervös? I know my shit. Ja, det slutar i alla fall med att klockan 12 infinner jag mig på en scen. Det är 15 personer i publiken. Jag tror att 14 av dem var journalister. Alla sitter redo med block och penna.
Nu ska vi höra vad debutanten ska säga. Då börjar jag andas väldigt hastigt. Och så tänker jag, okej, jag kanske i alla fall kan läsa högt ur min egen bok. För jag har ingen aning om vad jag i övrigt ska säga. Problemet är bara att jag har tagit fel bok. Det är någon annans jävla bok. Så att det där funkar inte. Jag börjar hyperventilera. Och till slut så springer min dåvarande förläggare och hämtar en papperspåse. För jag håller helt på att svimma. Och jag börjar med att storgråta uppe på scenen. Jag hulkar. Då tycker ljuskillen att fan, det här måste vi hantera. Vi släcker ner helt i publiken och så drar vi på riktigt mycket strålkastare så att hon inte ser de där reaktionerna som händer där ute. Det blev inte bättre. Men jag kan garantera att alla 15 som satt i den där seminariesalen kom och köpte minst ett ex av min bok i montern efteråt. Så, vis av lärdom, eller vad man säger. Jag åkte tillbaks som, i min roll som lärare på måndagen. Fortfarande lite så här ruggig efter den inte så trevliga upplevelsen. Så förklarade jag vad som hade hänt för mina elever. Så det här måste vi lära oss av. Jag är en vuxen person, jag borde vetat bättre. Men vi vet alla nu, från och med nu, man måste alltid vara jäkligt förberedd. Och då var en av mina favoritelever som heter Alexander. Alexander S, för det fanns flera. Fröken, jag har en jättebra grej också som min pappa brukar berätta. Att man ska tänka på att de som sitter och lyssnar är helt nakna. Och så har de kalsonger på huvudet. För då blir publiken mycket så här fånigare och inte så skrämmande. Så alla ni här inne med underbrallor och kalsonger på huvudet, jag är väldigt glad att få vara här. Jag ska också göra en viss lägga en liten varning här innan jag drar igång. Jag kommer dra upp en del siffror. Och då kan man missta sig och tro att jag tycker att det här med siffror är spännande av fel anledning. Jag skiter egentligen i vad siffrorna innebär i pengar, uppriktigt. Jag är fascinerad av siffror. Minns ni alla en bok som heter Igelkottens elegans? Återigen, man kan inte svara nej på den frågan, så bara så ja, det vet ni. Författaren heter Muriel Berbery. Väldigt dålig på franska. Men i Igelkottens elegans så finns en fantastisk karaktär som är en portvaktsfru. Portvaktskvinnan. Vi får följa hennes inre monolog och hon inleder också en väldigt fin vänskap med en liten flicka i huset. Men den här portvaktsfrun har en fabless för siffror. Och hon informerar i boken om att 8% av jordens befolkning delar in sitt liv efter siffror. Jag är en av dem. Jag älskar siffror. Det gjorde även Chopin. Han skrev ju sin musik baserat på siffror. Matematiker älskar Chopin. Man blir smart av att lyssna på Chopin. Jag säger inte att ni kommer bli smarta av att lyssna på mig, men siffrorna fascinerar mig. För nästan 10 år sedan så ringde det en person som kom från en PR-byrå till mig. Jag hade då varit verksam nästan själv i 10 år som författare. Men den här personen ville intervjua mig om en närstående kollega och hur jag såg på henne som varumärke. Redan där började jag så här, klia nu! Jag tror nämligen inte att en människa kan vara ett varumärke. Men jag tänkte att jag går med på det här, jag ska prata om det. Och då var en av frågorna, vilket bilmärke skulle du säga att den här närstående kollegan till dig är? Ja, det är ingen, liksom, det är väl ingen hemlighet att hon kom från västkusten, väldigt framgångsrik. Men jag tänkte att västkusten, ja, men vi kör på Saab. Ett halvår senare går Saab i konken, jag hade ju inte helt rätt spår där, men... Saab. Och sen fortsatte jag tänka ganska mycket på det här. Vem skulle då jag vara om jag var en bil? Vilket bilmärke skulle jag vara? Och jag kunde inte bli mer provocerad av tanken än att se mig själv som ett företag på det sättet. Men det råder ju ingen tvekan. Jag tror att det där är en lite retorisk grej. Det känns som att det var någonting som man snackade mycket om. Det personliga varumärket. Det är 10 år sedan. Vi snackar inte så mycket om det längre. Väldigt bra tycker jag. Men däremot så tänkte jag faktiskt snacka om er förlag som varumärken. För det är ju faktiskt mycket av det ni är. Det finns väldigt mycket människor bakom. Men er kan man faktiskt förknippa med varumärken. Bonnier. Hur ska vi säga det då? Vi börjar där. Där ligger jag själv.
Jag skulle nog säga, i och med att ni inte är börsnoterade, en väldigt bra liknelse är väl att dra till med Volvo då. Inte heller börsnoterat när det gäller personbilarna. Också så här, så stabilt, funkar bra. Många olika modeller, många olika inredningslösningar. Alltid finns något för alla. Sen har vi Norstedts då. Lite så här medveten nonchalans. Så här, ja, här är vi väldigt litterära och vi bryr oss inte om att sälja, men jo, det gör vi ändå. För vi bara råkar ju få till så här hittar som 50 Shades och Stig Larsson. Och, men det råder ändå en inte lika tydlig så här, vi ska göra vinst, som jag tror faktiskt Bonnier, som jag upplever, uttalar det. Så vad skulle man förknippa det? Jo, det är nämligen så att de flesta människor som jag har förstått som säger att de inte bryr sig om vilken bil de har, de går ändå och köper en Citroën. Det är ändå ett ganska tydligt så här, ja men fan, man springer inte bara på en Citroën. Så vi säger så här, Norstedts Citroën, även inbakat om en person. Men då måste vi faktiskt även hantera Storytel. För Storytel är ju den heta uppstickaren. Den som sticker ut. Den som bråkar på marknaden, som rör runt och förändrar strukturer. Givetvis blir Storytel en Tesla. 2016 sålde Volvo 535 000 bilar. Värderingen är ju då självklart okänt på grund av att den inte är börsnoterad. Citroën Peugeot sålde 2,9 miljoner bilar. Börsvärde beräknas till 15 miljarder euro. Tesla sålde enbart 180 000 bilar. Men deras börsvärde ligger på 45 miljarder dollar. Säger också en del om varumärkena. Det är ju då lite lätt att dra parallellen mellan den uteblivna affären där Bonnier för några år sedan, jag vet inte exakt hur många, tackade nej till att köpa Storytel för blotta 9 miljoner. Ja, det är väl ungefär den summan som man kanske tänker att Bonnier lägger på kaffemaskiner per år i Djurgården. Men det är lätt att vara efterklok, såklart. Det tål ju ändå att påpekas att den uteblivna affären ändå kom att måla om hela den litterära kartan i Sverige. Och hur har jag magost att säga det? Jo, för att annars hade ett företag med stor erfarenhet av innehåll ägt ett yngre techbolag istället för idag omvända. Makten har omfördelats. Tekniken äger innehållet. Och då kan man undra då, är det nödvändigtvis dåligt? Det kanske faktiskt kan vara rätt sunt med nya influenser i vår annars väldigt konservativa bransch. Ja, det låter oss fundera lite vidare på det. Jag tänkte däremot gå tillbaks några år för att jämföra med vad jag och mitt författarskap befann sig 2000 och sen lite grann framåt. Som jag tidigare berättade så debuterade jag år 2000 i oktober med väninnan. I november 2017 så går jag ut på stan en fredag och möts av detta. Hon avslöjar Östermalms överklass i sin debutroman. Alltså fattar ni vilken grej det här är? En debutroman basuneras ut på Expressens löpsedlar över hela stan. Det är ganska fint. Litteraturen är fortfarande viktig. Och det kan jag faktiskt också flika in med. När vi sitter i kulturpanelen, de absolut största, mest blossande debatter som vi faktiskt hanterar idag i större delen av media har väldigt ofta, skulle nästan säga 8 av 10, för att ta till mina siffror igen, en bok i grunden. Om det så är bråket mellan nyskilda kulturgiganter och rättvisa ni om de verkligen ska få skriva varsin sanningssägande bok om detta eller vad det nu kan vara. Boken är alltid i diskussionens fokus och så ska det vara. Men det där var i november 2000 när den där löpsedeln basunerades ut. Jag var lite i chock. Jag förstod inte riktigt vad jag hade skapat för monster. Men det började sakta sjunka in.
Till sommaren 2001, då var det dags för min bok att släppas i pocket. Den inbundna boken hade gjort sin verkan och nu skulle den släppas i pocket. Problemet var att behöriga säljare på det förlaget jag då befann mig hade alla sagt upp sig. Jag vet inte om de var så många, de kanske bara var en. Det fanns i alla fall inga säljare att tillgå. Då tänkte fröken Rudberg att vad fan, det här måste vi lösa. Så att jag ringer till pocket-distributören, det nyskapade pocketstället. Ringer till vd Staffan Månsson och säger: hej, jag heter Lena. Jag ringer från Fischer. Jag vill bara säga att vi har en fantastiskt bra bok här som jag har skrivit. Jag menar Lena, Denise. Varpå Staffan Månsson började gapskratta och säga att okej, okay, jag förstår, det är författaren själv som ringer. Det här låter lite suspekt, men jag ska göra vad jag kan. Vi tar din bok, vi köper en 500 ex och så lägger vi ut den i huvudsak på Östermalms ICA-butiker och så ser vi vad som händer. Den tog slut på 4 dagar. Där började faktiskt en del av min framgång med just Staffan Månsson. Och vad var skickligheten med Staffan Månsson och Johan, som hans kollega hette? Jo, det var nämligen att de härskade i miljöer där de var väldigt trygga och hade väldigt mycket kunskap. Staffan Månsson kom själv från Karamellkungen. Och det gjorde även hans kollega Johan. Och även flera av deras kollegor som de sen anställde. God branschkännedom, gott kontaktnät. Precis som ni bokhandlare har idag. God branschkännedom. Ni känner era kunder. Det gjorde också Staffan. Och därför så blev det en väldigt stor framgång så länge han drev pocketstället. Hur som helst, det resulterade i att jag sålde 75 000 ex av min debutroman. Det är fruktansvärt mycket för en debutroman. Och jag är väldigt stolt över det. Men under den där sommaren så hade det varit även en förhandling med min dåvarande förlagschef. En förhandling som aldrig kom någon vart. Det hade pågått i närmare 6 månader. Och den sista delen av den här förhandlingen skedde på lina mellan Sankt Bart och en solstol och Stockholm. Jag kan säga att jag var inte jag som var på Sankt Bart. Istället blev jag ombedd, och nu ber känsliga lyssnare att hålla för öronen. Jag blev ombedd att raka mitt rövhår. Ta det som en omslagsbild och lägga upp på nästa bokomslag. Och det tyckte den här personen var helt okej och väldigt roligt sagt. Alltså han var så tokig den där gubben, hörrni. Förhandlingen fortsatte att pågå ytterligare några månader. Till slut så var jag så fattig så jag gick och pantsatte mina vixelringar och kände att nu får det vara nog på det här. Så här vill jag aldrig uppleva igen. Dessutom när boken gavs ut så var den inte korrekturläst utan bara skickad direkt till tryckeriet. Alla vi som jobbar med böcker vet att det är en mardröm. Jag berättar det här lite snyftiga nu för att jag ska berätta jättetrevliga saker sen. Så rent dramaturgiskt så blir det bättre. Så jag ska inte bara stå och tycka synd om mig själv. Alltså det här blev ju ingen bra bok. Men jag skickade in det till Författarförbundet för jag hade ju 2 utgivna romaner. Men jag blev inte antagen till Författarförbundet på grund av undermålig litteratur. Problemet är att Författarförbundet är och verkar faktiskt som ett fackförbund. Så det blir väldigt problematiskt när man då som författare och är verksam inte kan få skydd av dem och hjälp. Det här gjordes om senare. Så Författarförbundet på grund av faktiskt min ansökan så gjorde man om strukturerna för antagningen. Mycket bra, men väldigt tråkigt för mig. Jag kontaktade ett annat förlag för att se om jag kunde gå någon annanstans. Nämligen bokförlaget Forum. Där jag nu väldigt framgångsrikt befinner mig. Då var det inte riktigt samma sak. Då var det en förlagschef som hette Ingemar Fast. Vet ni vem Ingemar Fast är? Ja, en fantastisk person som nu är delvis har ett, i alla fall ansvarig för Kulturhuset. Superduktig. Men tyckte nog att min litteratur det kanske inte riktigt var någonting som passade för Forum. Under det här mötet så har jag en 40-graders sjuk ettåring som är jäkligt bångstyrig. Så jag proppar honom med 2 flaskor välling. Och vaggar och försöker prata med Ingemar Fast som liksom inte riktigt
Han avslutar i alla fall mötet med att säga tyvärr, vi kan inte anta dig för vi tycker inte att din bok är tillräckligt bra. Okej, okay, men det är en ny bok jag ska skriva. Det spelar ingen roll, vi tror inte på dig som författare. Vi går ut därifrån, ställer oss i entrén och min son spyr ner hela Ingmar Fast och entrén till dåvarande forumskontor. Jag grät hela vägen hem och tänkte att jag kan nog inte vara på ett värre ställe just nu. I was in the corner of eat shit and fuck you. Ja, jag kommer snart till det trevliga. För den tredje boken så förstod jag att det här måste jag lösa själv. Jag anlitar en egen redaktör, en frilansredaktör och även en egen korrekturläsare som jag betalade för mina pantsatta vigselringar. Sen ringde Abbe Bonnier och då blev allting väldigt trevligt. Det här har ju blivit bra till slut. Men jag kan tänka att allt det här skiten som hände, det har ändå förändrats till någonting lite bättre idag. Vi har lite bättre och vi har en trevligare marknad. Jag tycker förlagsvärlden känns lite skönare idag än vad det gjorde år 2000. Så jag kan faktiskt med stor stolthet säga att jag 2016 sålde 300 000 böcker i Sverige. Det är ganska mycket. 250 000 på Bonnierförlagen. 50 000 på Lind & Company, som jag har en liten avstickare med ibland. Från 2015 till 2016 har jag på den digitala försäljningen ökat med 150%. Men det fina i den här kråksången är att det faktiskt inte bara är den digitala försäljningen, utan den fysiska bokförsäljningen har från 2015 ökat nästan lika mycket. Jag ska bara byta sida. Jag tror och hoppas att Storytels engagemang och omritning av den litterära kartan inte kommer att innebära prisdumpningar. För blir ersättningarna lägre för oss författare så kommer inte vi att klara oss längre. Och det är redan för mig faktiskt en gåta idag att författarnas royalty på ljudböcker är så väldigt mycket lägre än den inbundna boken. Det finns ingen logik i det. Samma nyhetsvärde som originalutgåvare, de släpps samtidigt. Det måste ändras och det är snabbt. Och det tror jag kommer vara en stöttesten för oss författare gentemot förlagen. Jag är alldeles snart klar. Jag har 20 år att hämta hem. Ni kan sitta stilla. Hur kommer det sig att mitt författarskap klarar sig så bra i den digitala marknaden och samtidigt ökar lika mycket i fysisk bok? Är det löpsedeln? Är det PR-kampanjer? Är det tablettaskar med mitt ansikte på bokomslag eller på bokmässan? Nej, det är ingenting av dessa saker. Jag skriver om karaktärer som berör. I alla genrer, för alla åldrar. Och jag är väldigt produktiv. Jag skriver om tonårspojkar, jag skriver om 60-åriga änkor och allt däremellan. Kanske minns man inte alltid mina historier i detalj, men man minns mina karaktärer och lever med dem. Karaktären så driver handlingen framåt, precis som i tv-serier. Vi minns inte alltid handlingen, men vi minns Rachel i Friends, vi minns Gunvald Larsson i Beck och vi minns Jon Snow i Game of Thrones. Det är min styrka. Marianne Jidhoff är min styrka. Tack. Och vi längtar efter nästa Marianne Jidhoff. Nu ska vi ner på, vänta, 7, 8 är vi uppe i nu, va? Nej, 7. 7 ska bli nästa titel, just det. Ja. Tack, tack så jättemycket, Denise Rudberg. Spännande att höra någon som har varit i branschen så länge, som ju Denise faktiskt har imponerande också. Imponerande utgivningstakt. Wow. Vi är mer nyfikna på den digitala branschen förstås, den digitala sfären. Och vi alla sneglar ju och förundras över Akademibokhandelns kundklubb. Jag har hört en siffra på 1 miljon medlemmar. Inte klokt ju. Vår nästa talare har koll på, visst är det Cecilia som står där borta, bra. Har koll på sin egen klubb, det är hon som ansvarar för den. Varmt välkommen upp på scenen. Hej, jag måste stå.
Cecilia Helsing. Välkommen. 1 miljon, inte klokt. 1,3 om jag får be. Okej. Hej, jag heter Cecilia Helsing då och jobbar på Akademibokhandeln. Att läsa är att resa, det vet ni. Och Akademibokhandeln har ju också gjort en ganska stor digital resa de senaste åren. Jag ska berätta för er om våra medlemsklubb, men också lite mer om den här digitala resan som förenar det nya och digitala med den traditionella bokhandeln. För så sent som för några år sedan så var i stort sett all kommunikation vi gjorde med våra kunder, den var traditionell, analog, det var mycket print. Och idag så ser det ju helt annat ut när vi har digitala kontakter med våra kunder nästan hela tiden. För några år sedan så hade vi såklart en hemsida som alla hade, men vi kunde inte tillgodose våra kunders behov, för vi kunde inte fylla den med vad våra kunder ville ha. Så det har hänt väldigt, väldigt mycket på sista tiden. Men våra kunder är digitala och det måste vi också vara, fast vi jobbar med fysiska butiker, med fysiska böcker och personliga möten. Och det här gör vi för att hela tiden hjälpa, vägleda och sprida läsglädje. Det är ju därför vi ständigt utvecklar våra digitala tjänster. Och jag ska ta några exempel på vad vi gör. För som sagt, vi jobbar med fysiska butiker, fysiska böcker och mänskliga och personliga möten. Och allt vi gör där har vi ju den fysiska butiken i fokus. Det här är Jessica. Hon jobbar i vår butik i Piteå. Hon möter massor med människor varje dag och har en dialog med våra kunder. Och vad ni skymtar på den här bilden så är det ju också lite av våra personliga handskrivna tipslappar som våra butiksmedarbetare skriver där de rekommenderar våra kunder olika tips på böcker. Det här är ett exempel på hur vi har fått ut det här i digitala kanaler. Här har vi Jessicas tips. Ni ser en liten bild på henne. Scrollar man ner här så ser man massor av hennes tips. Man kan klicka vidare på ett av tipsen. Och så ser man alla andra av våra medarbetare som har tipsat om samma bok. Så det här är bara ett exempel hur det analoga, det personliga har tagits ut i digitala kanaler. Så gå in på akademibokhandeln.se så kan ni ta del av den här fantastiska tipsbanken som både finns i butik och på sajt. Det här var ett exempel. Andra saker vi har gjort, det är, jag sa ju innan att många, när man gick in på våran sajt så fick man inte den informationen man ville ha. Idag har vi en webbplats med information, inspiration och vägledning. Allt för att förenkla för kunden när den ska besöka våra butiker. Och det var faktiskt mindre än ett år sedan vi lade ut sortiment, prisinformation och till och med lagersaldo på vår hemsida. Så att man ska hitta den boken man vill ha och kunna se om den finns i min närmsta butik. En annan intressant utveckling när det gäller det digitala, det är ju att vi har infört något som heter reservera online och hämta i butik. Återigen en digital tjänst som kopplar till vårt hjärta, det vill säga de fysiska butikerna. En annan trend är ju att kommunikationen blir digital. Jag sa ju tidigare att förr så hade vi mest printkontakter. 2016 så hade vi 20 miljoner digitala kontakter via e-brev som är vår främsta kommunikationskanal. Och om det sitter någon här som jobbar med näthandel så kan man ju tycka att 20 miljoner kontakter, det är ju inte så mycket. Men då ska vi komma ihåg i fysisk handel, det har vi ju inte våra kunder registrerade. Vi har ju egentligen inte e-postadresser. Så jag kommer tillbaka till det när jag ska prata om vår medlemsklubb snart. Vi ser också en minskning av kataloger och traditionella medier. Men som alltid så lyssnar vi på våra kunder och bokrea-katalogen. Den kom ju i brevlådorna igår. Vi märker att kunderna fortfarande vill ha en tryckt katalog att bläddra i. Så den finns fortfarande i tryckt form, även om den också finns i våra digitala kanaler.
En annan trend vi ser är att det här med rörligt fullkomligt har exploderat. När man tittar i sina sociala medier så rör det sig hela tiden. Vi har gjort våra första trevande försök där och vi märker ju att när vi jobbar med rörligt så fungerar det väldigt mycket. Det är väldigt bra, ska jag säga. Men det intressanta här är ju att även om det finns extremt stora möjligheter till att kommunicera digitalt och kunderna också vill ha den här digitala kommunikationen, så är det ju viktigt att komma ihåg att innehållet måste vara relevant. Och det är det jag tror att vi och många andra företag brottas med hela tiden, att hitta det här intressanta och relevanta innehållet till rätt målgrupp. Här har jag lagt en bild på ett evenemang. Det handlar om kärlek och relationer och det passar ju väldigt bra idag på Alla hjärtans dag. Men samtidigt är ju inte det relevant för alla. Så det gäller ju att hela tiden hitta relevant innehåll för rätt målgrupp. Sen kommer jag in på vår medlemsklubb. Det är också en del av den här digitala resan vi har gjort. Vi startade 1 oktober 2015. Så vi har varit igång i 1 år och 4 månader. Och idag har vi 1,3 miljoner engagerade medlemmar. Vi är såklart väldigt glada och väldigt stolta över det här. Vi har jobbat hårt, jag ska berätta lite mer om det. Men jag vågar också säga att bokhandelskunden är mer engagerad än vad detaljhandelskunden är i stort. Så att lite har vi fått på köpet där. Apropå det här vi hörde om tidigare, att kvinnor läser mer än män, så kan jag också säga att i våran kundstock så har vi, eller medlemsbas, så har vi 75% kvinnor, 25% män. Det är en väldigt stor skillnad. Då ska vi också komma ihåg att kvinnor har en större benägenhet att gå med i kundklubbar. Men kvinnor läser mer, kvinnor köper mer presenter och kvinnor bär i mångt och mycket upp kulturen. Så att våra medlemmar är kvinnor till stor del. Hur är den här medlemsklubben då digital? Jo, man har ett digitalt medlemskap. Plastkortens tid är förbi. Som jag sagt tidigare, kommunikationen är digital, främst via e-post, men även andra digitala kanaler. Men ibland lever den tryckta kommunikationen kvar. De här papperskupongernas tid, de är förbi. Alla kuponger ligger idag på ditt medlemskap. Du blir identifierad i kassan. Det är ingenting att hålla reda på, utan allt sker per automatik. Vi har till och med en tjänst som heter digitala kvitton. Du får fortfarande ett kassakvitto såklart, men sen har du kvar alla kvitton på ditt medlemskap. Du kan mejla och skicka vidare dina kvitton, så underlättar det vid byten och återköp. Så visst är det här en digital kundklubb. Men det allra viktigaste är ju att det digitala, det ger oss en enorm möjlighet till uppföljning och insikt för att se hur våra kunder beter sig. Och det är ju en insikt som vi använder för att bli ännu bättre, ännu mer relevanta och skapa ett ännu bättre kunderbjudande. Så vi brukar säga att våran medlemsklubb är som ett ekosystem. Vi lär oss att få insikt av våra kunder så vi kan bli ännu bättre. Men det här var ju då att kundklubben är digital. Men som jag sa tidigare så räcker det inte att vara digital. Vi måste ha ett innehåll och det innehållet måste vara relevant. Och vi brukar ju säga att vår kundklubb är en klubb med flera sidor. Och vi har försökt att skapa en bredd så att det ska vara intressant för alla att vara med. Det är ju en sak att bli med, men sen ska vi också se till att kunden blir lojal och stannar hos oss. Så vi har bland annat då de här lite ekonomiska fördelarna kunden får. Det vi kallar för vänpriser, vändagar och lite mer personaliserade, riktade erbjudanden. Men pris och rabatter, det är bara en del av medlemsklubben. Vi vill jobba väldigt mycket med inspiration, tävlingar, koppla medlemsklubben till välgörenhet. Vi har vår kundtidning Läs som är tillgänglig för alla medlemmar som skriver om och fördjupar oss inom böcker och läsning. Medlemmarna får alltid något extra på bokrean, de digitala kvittorna som jag sa,
Och sen har vi ju en väldigt massa exklusiva evenemang i våra butiker, bara för medlemmar. Så digitala kanaler, digital kundklubb, men ett relevant innehåll som kan passa till alla olika typer av kunder. Tror jag är jätteviktigt. Och varför har vi då lyckats med det här? Jo, först och främst, som vi alltid gör när vi utvecklar, det är att vi lyssnar på kunden. Via undersökningar, dialog, alltid lyssna på kunden. Men som jag sa tidigare, jag tror att vi har lite gratis eftersom bokhandelskunden är väldigt engagerad och intresserad av det vi har att erbjuda. Vi har tänkt digitalt i alla delar. Och vi har skapat ett relevant och inspirerande innehåll. Det här tror jag är några av de framgångsfaktorerna som gjort att vi har lyckats få 1,3 miljoner medlemmar på så här kort tid. Har jag missat något? Ja, såklart. Det är det här som är det viktigaste, det personliga, det analoga mötet. Där alla våra butiksarbetare har pratat varmt med våra kunder om medlemsklubben. Det är de som har gjort det absolut största arbetet. Och det här visar ju så mycket att det är liksom inte antingen eller. Det är inte analogt eller digitalt. Utan det här går hand i hand för en ännu bättre kundupplevelse. Så Jessica och hennes kollegor runt om i våra butiker. Det är faktiskt de som har rekryterat våra 1,3 miljoner. Medlemmar. Så det analoga och det digitala går hand i hand för den absolut bästa kundupplevelsen. Tack! Tack! Och vet du vad? Va? Nu har du 333 medlemmar till att lägga på den där listan. Ja, många är nog redan medlem. Ja. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Jag ska säga det också att jag träffade på er vd, Maria, är du kvar här? Ja, i en av butikerna faktiskt. Julhandeln, stod du där. Och slog in mina julklappar som jag hade köpt hos er i Sollentuna var det. Nu så är det dags att träffa förlagen. I alla fall tre utav dem. Tre utav de stora. Så att ni som då, jag vet att det finns också mindre förlag på plats. Jättekul, men då kan vi ju snappa upp idéer och information. Jag säger varmt välkommen upp till Rickard Henley. Från Norstedts. Vi har John Augustsson från Natur och Kultur och Jeanette Lövgren från Bonnier förlagen. Man får dansa här på Nalen, det är helt okej. Kom, ska vi stå där bakom bordet eller vill ni? Ja, man får hänga vid bordet också om man vill, men det kan också vara skönt att vi liksom byter lite plats så där. Ja, frågan är vad vi ska börja här nu då. Jag tänker nästan att vi börjar med Norstedts. Rickard, det susas ju fortfarande om era nya ägare och sådär. Och att Denise Rudberg inte minst tog upp det här med Storytel och så. Man undrar ju lite hur det påverkade digitala borta hos er, det digitala tänket. Mm. Nej, men det påverkar förstås massor. Både på ett symboliskt plan och ett rent praktiskt plan. Jag tänker att den implicita frågan är om Teslan har krockat in i situationen. Ja. Så är det inte. Det har inte blivit några stora plåtskador eller någonting sånt under resans gång. Utan snarare att just traditionen av ett väldigt utmejslat berättande som Norstedts har stått för sedan 1820 och den här nya entreprenöriella, svårt ord det där, tech-drivna företaget. Det är ju en superspännande kombination och det som vi kommer att se mycket, mycket mer av. Den typen av fusioner vi har redan sett i många andra branscher, så det är egentligen bara på tiden att det också når bokbranschen. Och hur når det era mötesbord då när ni samtalar? Ja, vi hade ju redan innan sett en enormt uppsving på ljudbokssidan förstås. Så det hade vi redan påbörjat en ganska radikal ökad utgivning och den har ju mångdubblats kan man säga med de nya ägarna. Det är ett exempel. Och Natur och Kultur, ni har ju liksom tre ben att stå på. Jag trodde det var två ben. Alltså vi pratade skönlitteratur och sen
utbildning helt enkelt, läromedel. Men det fanns tre ben, berättar du för mig. Egentligen fyra, beroende på hur liksom nogräknar man ska vara. Sen igår kom det till. Vi har ju vår stiftelseverksamheten också som liksom utanpå. Men tre stycken flaggstenar, mycket riktigt allmänlitteratur som jag jobbar för, läromedel och den akademiska utgivningen. Just det. Men om vi bara svischar förbi läromedel, det är ju inte ditt bord, vet jag ju. Men det måste ju ändå påverka hur ni tänker. Det förändras ju mycket ute i skolorna. Man börjar tänka digitalt även när man beställer läromedel. Just det. Nej, jag är ju verkligen ingen expert på det. Det är ju snarare någon kollega som ska stå för det svaret. Däremot så sitter jag med ett digitalt råd som jag har, som är tvärsgående över hela förlaget med representanter från alla förlagsgrenar. Så jag är ju med på diskussionerna. Och där vet jag att det handlar ju ganska mycket om att liksom, en stor fråga där är ju att det handlar inte bara om att sätta en skärm i händen på eleven, utan det handlar också om att hur används det här på bästa sätt och vilken fördelning mellan tryckt och digitalt ska man ha. Och där håller man på att liksom experimentera sig fram till. För där korsbefruktas det väl delvis av att vi har en stark pedagogisk utgivning och förläggare som har jättebra koll på pedagogisk forskning. Och som säger att liksom, försöka vara evidensbaserat i hur man tar fram läromedlen helt enkelt. Just det. Så att det faktiskt ska fungera också. Så att det inte bara blir det här att nu har vi en skärm och en dator och ett till ett. Utan hur får vi eleverna att faktiskt tillgodogöra sig kunskap och innehåll på just bästa det. Vis. Inte helt enkelt men intressant förstås. Men jag tänkte på det också, det här känner ju många till men kanske ändå inte alla. Jag gjorde inte det fullt ut men eftersom ni är en stiftelse och ni har ganska strikta direktiv om vilken typ av utgivning ni ska stå för så påverkar det här naturligtvis kanske också det digitala tänket, tänker jag. Ja men så är det ju, eller i vårt fall på allmänlitteratur åtminstone så brukar vi kanske. Vi har ju en utgivningspolicy som jag vet inte hur liksom, skriven i sten den är, men det handlar ju om att vi kanske väljer att inte ge ut tydlig genrelitteratur. Så. Och det är den man ser kanske går bäst i digitala kanaler. Konkreta exempel på genrelitteratur är då? Deckare och spänning, romance, feelgood. Eller Therese Lindgren till exempel. Det är väl en bok som kanske inte hade hamnat hos oss. Liksom, så det är superenkelt. Vi har ju någon skrivelse om att vi inte ska ge ut bridgeböcker, står det i vår urkund. Och så får väl varje förläggare liksom, på sin kammare sitta och översätta vad det innebär. Och, och jag tror att i en del fall så har det nog blivit att Therese Lindgren då får betraktas som bridgebok. Nu ska jag inte lägga ord i munnen på våra duktiga förläggare, men lite så har jag uppfattat åtminstone. Vi förstår. Och Jeanette då, vi nämnde Therese Lindgren som ju var Bonnierförlagens stora succé, en av dem förra året. Men ni har ju arbetat i flera år liksom konstruktivt och rakt mot det digitala. Kan du berätta lite hur man har tänkt? Ja, vi var ju väldigt tidigt ute och byggde upp en helt egen avdelning. Först för att bygga digital katalog och sen en egen avdelning för att sälja den digitala katalogen. Och det var ju både modigt och ganska långt före sin tid. Så det var inte helt självklart att motivera det ekonomiskt när vi sålde nästan ingenting. Men ändå hade personer som skulle fokusera enbart på digitalt. Men jag tror att det är nyckeln till att det verkligen har gått bra och att vi har varit beredda. När det väl har kommit så har vi varit beredda och kunnat ligga steget före. Så ja, dels att vi hade en egen avdelning och kunde fokusera. Och det har ju möjliggjort att vi har kunnat satsa på det som är verkligen viktigt för att sälja digitalt. Alltså ha stor katalog såklart, rättigheter, ha koll på sin metadata inte minst. Har vi jobbat supermycket med all form av så här automatik kring processer, filer, allt sånt. Men såklart också etablera bra relationer till både sälj liksom kanaler, alla återförsäljare och konsumenter. Mm. Det finns ju en och annan som representerar betydligt mindre aktörer än Bonnierförlagen. Alla är ju verkligen mindre om man jämför. Ni är ju bjässen i sammanhanget. Men jag tänker ändå skicka ut frågan. Vad skulle man kunna ta med sig om man liksom står inför den digitala utmaningen? Man kanske inte har kommit så långt som ni ju har. Vad kan man ta med sig? Vad kan vi sno med oss från det ni har gjort? Vad skulle du säga? Jag tror att det allra bästa tipset alltid är att bara vara jättenyfiken och testa grejer. Och inte liksom fega, snarare testa med lite än att inte göra någonting. Man behöver inte ta hela sin katalog och testa överallt, men bara testa lite. Och
ja, men sen var lite duktig på att utvärdera det och se vad man ska göra. Om man har 10 sådana tester igång så kanske man bygger vidare på de som funkar och tar bort de som inte funkar och ser till att man verkligen lär sig av de där misstagen. För då till slut så har man byggt upp den här kunskapen och man vet ju inte från början i den här världen och framförallt digitalt så förändras det ju så otroligt snabbt. Så det gäller ju att verkligen hänga med och vara flexibel. Mm. Så jag tror det är nog bästa tipset. Det är bästa tipset. Experimentera. Ja. En motfråga måste jag bara ställa då. Det finns ju några här som ju ganska många som jobbar med den fysiska boken. Kärleken till den fysiska boken, det ska baske mig dofta papper. Det är väldigt roligt när man sitter och liksom så här, vilken papperskvalitet ska vi ha i boken? Tycker jag är kul, så enkel är jag. Måste vi vara så förbaskat digitala då? Vad säger ni? Nu jobbar ju ni med digitalt, men sälj in det. Nej, det måste vi inte. Så jag säljer inte in det. Jag skulle säga att om man tittar på lite mer mogna marknader eller där digitala har tagit en större andel av försäljningsmarknaden så handlar det väldigt mycket om att inte antingen eller. Utan att de digitala formaten funkar bra för vissa läsare i vissa situationer. På fjällvandringen är det bättre att ha med sig paddan än att ha med sig tre böcker. Och så vidare och så vidare. Så det handlar väldigt, digitaliseringen för mig handlar väldigt mycket om att hitta... Jag gillade begreppet verk som vi pratade om här tidigare. Att tänka i verk. Att det här verket har olika former. Att det är ljud här borta för den som behöver det. Och den som behöver en CD-skiva i bilen kan fortfarande i vissa fall göra det. Så för mig så handlar nog digitaliseringen väldigt mycket om att möta besökarna på alla de sätt för också att kunna konkurrera med Netflix och alla andra medieformer där, som verkligen möter besökarna där de befinner sig. Just det. Vi pratade om ekonomin här, att få ekonomi i företaget. Jag måste också skicka frågan vidare det Denise pratade om här och det jag representerar som författare, ni ska höra ni som sitter och tittar också på webben. Finns det någon ekonomi för oss att hämta? Är det någon idé att skriva böcker när vi ska gå över till det digitala? Shoot! Shoot! Egentligen inte. Det är väl ett, beroende på hur man ser det. Alltså just nu pågår väl lite av ett liksom, race mot botten vad gäller ersättningsnivåer. Om man tittar på prenumerationstjänsterna, det är inte bara liksom, champagnekorkar som flyger i luften när man tittar på den typen av intäkter och de nivåer som de ligger på. I många fall om vi liksom ställer upp utan att gå in allt för mycket på detaljer kring våra existerande avtal så kan vi säga att en författare får 4 gånger mer per försålt X via biblioteksutlåning och ljudbok än vad de får via prenumerationstjänsterna. Framförallt den ena, Storytel, men även den andra Bookbeat som nu nyligen har kommit med nytt avtal. Just det. Sista orden då. Då måste jag få protestera såklart. Det är klart det finns en framtid och det är klart man ska kunna tjäna pengar på sina böcker. Både på förlagshåll och författarhåll. Och en grej som vi ser som är så intressant det är ju backlist-effekten. Att digitalt så säljer vi ju inte riktigt samma saker som fysiskt. Framförallt så säljer vi så otroligt bra och länge av böckerna. Och som exempel kan vi säga att av hela vår katalog på nästan 7000 titlar digitalt så sålde vi 96% under bara förra året. Det är ju liksom helt otroligt att sälja varenda en av de titlarna. Och det fortsätter ju så år efter år. Så att det finns en långsiktighet på ett helt annat sätt. Jag tänkte också säga backlisten, men också att när vi stirrar oss blinda lite grann på att vad F-priset för en fysisk bok är och sen så tittar man på ersättningen för vad den här lyssningen ger i prenumerationstjänster så då är det inte en rättvis jämförelse eftersom man kan lyssna på en bok om och om igen. Vi ser det här väldigt mycket på barnboksidan, att vi får en ersättning för varje gång en bok lyssnas på om och om och om igen. Det är inte alltså en intäkt för en försåld bok utan en repetitiv intäkt som är hela tiden. Och därför så blir det inte riktigt jämförelsemodellen helt exakt. Intressant. Bra vinkel där, det hade inte jag tänkt på. Stort tack Rickard och John och Jeanette. Stort tack. Och keep up. Tack. Så, vi har 10 minuter kvar och självklart vill jag höra vad Linda och Maria har att säga innan vi ska avgöra tävlingen här på scenen. Linda och Maria och mikrofonen. Vi kan låna den här mikrofonen annars. Ja, det är ordning på Maria Schotenius. Så, vi håller på och summerar dagen. Jag tänker ju Musiksverige, Linda Portnoff med din forskarbakgrund och musikbranschbakgrund. Vi brukar ju använda musikbranschen som lite så här skräckexempel om jag ska vara ärlig i bokbranschen. Som man pratar om, det får ju inte gå som det gick för musikbranschen.
när man pratar om det digitala. Hur har du, vad har du haft för behållning av dagen, Linda? Jättestor och spännande. Och jag tror att det finns både likheter och skillnader, ska man komma ihåg, mellan litteraturen och musiken. Jag vill börja i statistiken som Erik presenterade, som har funnits nu enligt den här modellen i 3 år och som visar hur de digitala intäkterna ökar väldigt mycket. Och i Musiksverige så har vi ju, vi ligger lite före, vi har tittat på utvecklingen från 2009 fram till 2015 med samma metod. Och där visar den statistiken att 2009 så var den fysiska försäljningen, alltså musik på CD eller vinylskiva, den stod för 85% av intäkterna. Och 15% var lite nedladdningar och strömmat hade ju precis börjat komma då. 2015 var det precis motsatt bild. 85% av intäkterna till musikbranschen kommer ifrån strömmad musik. Okay. Och den här resan, alltså frågan är, kommer bokbranschen göra den här resan? Inte riktigt på det sättet, skulle jag tro, som älskar doften av böcker och gå in i bokhandeln. Där har vi pappret igen. Ja. Och träffa alla härliga bokhandlare i fysisk form också. Maria Schottenius, Dagens Nyheter, vad säger du om dagen? Jag tänkte på de där när det repeteras gång på gång när man läser barnböcker till exempel. Det låter ju som STIM, att man kunde få STIM-pengar. Ja, just det. Ja, precis, och det är bara flika in där, för det tror jag är en jätteviktig tillgång som ger möjlighet att kapitalisera på, alltså rättigheterna. Mm. Det har vi inte pratat så mycket om. Vi har pratat om kvantitet och försäljningen av böcker. Men det finns ju en parameter i det här som är just rättighetssidan också. Mm. Vi viskade lite om det där uppe också, att det här är ju ändå väldigt centralt. Hur tjänar man pengar? Det är ju ungefär samma problem som man har på tidningar, kan jag väl säga. Kan jag avslöja? Mm. Vi har det på känn. Hur tjänar man pengar på det digitala helt enkelt? Och hur gör man nu så att det inte rinner liksom pengar emellan på, att man inte tappar pengar på vägen? Pocketboken, där känner man ju att ja, men vad blir de pengarna av liksom, som var från inbundet i pocket? Och är det nu likadant med det digitala, kommer vi att läcka ut pengar där? Så det är väl en central fråga. Och så royalty-problemen som var uppe här. Och sen tänkte jag också på det här med storytell, lite grann journalistiskt i mig att säga, ja men alla är här, kan vi inte få veta lite mer vad som händer? Det är ju så intressant och det händer just nu, så det skulle jag väl gärna vilja veta lite mer om. Mm. Och så tänkte jag också på det här goodwill som finns, som vi fick höra om när det gäller akademibokhandeln, hur man på 1 år kan få 1,3 miljoner medlemmar, det är ju helt fantastiskt. Och då känns det som om här har vi ju en sån potential. 27% av svenskarna är inriktade på, eller är lojala med biblioteken, går på bibliotek. Och det finns en stabil kurva, hörde vi från Göteborg här, att det var en stabil kurva på bokläsningen. Och barnen är det stora framtid, de läser böcker. Det känns som vi har så många parametrar som gör att, herregud, vad har vi inte kommit på? För det finns en jättestor potential, det tycker jag. Jag tog med mig härifrån idag. Herregud alltså. Vad fint, vi får sluta i dur. Måste vi sluta? Nej, ja. Nej, för jag ska säga en mållgrej. Okay. Och det kan vi inte sluta på. Men Denise, herregud. Kan man sälja 75 000 exemplar och behöva pantsätta sina ringar? Och jag tror att det här kanske, det är liksom ingenting, vi skyller på digitalisering och sånt där, men tittar man på statyn av Bach utanför Sankt Markuskyrkan i Leipzig, hans hemstad, så ser man att fickan är ut och invänd för att symbolisera att han levde och dog fattig. Alltså det tog flera hundra år att skapa de här kulturella värdena. Och att ni som sitter här bygger författarskap och värden liksom för lång tid framåt. Om det här ska vara hållbart så måste vi ha ersättningsmodeller där de som skapar får del av intäkterna, både författarna och de små förlagen och till och med faktiskt de stora förlagen. Men vad sa Denise också? Tekniken äger innehållet. Här finns det nog kanske en gemensam fiende för kulturbranscherna. Tack så jättemycket. Jag tyckte det var fantastiskt att få avsluta så. Linda Portnoff, Maria Schottenius, det har varit underbart att ha med er. Jag vill tacka för att ni har stannat. Nej, nu åkte den ner. Nu missade jag och så hamnade den rakt i knät på kulturdepartementet. Ja, symboliskt.
Jag vill tacka så mycket för att ni har suttit kvar och lyssnat. Tack som, ni som har följt. Och vi ska kora vinnaren som är Marika. Marika är någonstans. Det var kanske alias. KB. Marika. Här har vi henne. Marika är vinnare. Hon gissade 98 766 ISB och det vann hon på. Priserna är dina. Grattis! Plus mina böcker. Ja, årets topplista, säger Mats. Ja, inte riktigt, tyvärr. Tack! Och Josefin, självklart ska du också ha någonting, en blomma. Stort tack! Du har verkligen gjort den lett oss genom den här eftermiddagen på allra bästa sätt. Stort tack! Tack nu, hörni, blir det vin där ute. Så minglar vi. Välkomna. Tack snälla. Tack. Tack till er ju.